Hej igen! På er, det är jag Gabbe. Så, det var introt det. Yesbox, all right. Jag kör Shadow Temple och Gabbe kör Water Temple i ett spel vid namn Ocarina. Nej, Twilight of Ocarina. Ja. Nu så... kommer jag. Vänta, ska man höja vattennivån till mitten? Ja, det ska du. Okej. Men hur kommer du inte ihåg? Jag har faktiskt övat, men jag kommer inte ihåg. Men hur kommer du... Du hade till och med gameplay-grejen i din Gabbsnack-video. Jag var kanske gå in i fel dörr. Eller gjorde jag det? Ja, jag tror det. Åh, herregud. Jag går upp igen. Förlåt. Vi tränade för att du inte skulle hamna ända ner bak, och så kommer du ändå göra det, för du glömmer bort eller, vad du ska göra. Skulle jag höja vattenmålen eller ska gå in i det där stället med en gråkall? Du ska sänka vattennivån till längst nivå för att kunna få en extra nyckel. Vilken är längst? Hur gör man det? Ja, just det, jag vet. Ja, men du kommer... Du har sånt dåligt minne! Nej. Du måste då, om du glömt bort eftersom det var i torsdag, så gjorde det. Nej, men jag har spelat Just Dance 2017. Va? Va? Till Wii. Vänta, va? Yes. Till Wii! Till Wii! Det finns väl inte ens till Wii? Jo, det gör det. Det är det som är så sjukt. Vänta, släpper de fortfarande spel till Wii? Ja. Va? Eller hur konstigt? Det är fucking... Switch har varit! Nintendo Switch är det just nu. Och jag glömde precis en grej! Helvete! Och var ska man nu ta det? Ja, men det kan du! Yeah. Du vet, du ska skjuta på den där ögat. Aha, men... I andra nivån. Hur kommer jag upp till andra nivån? Ja, ska jag höja vattennivån en gång till då? Ja, i mittenbyggnaden. Ja, det visste jag. Skulle bara testa det. Ja, okej. Fast det här är ett spel jag har kört typ mest av alla spel någonsin. Så jag vet inte ens varför du undrar. Ja. Nej, inte in hit! Jag går fel hela tiden för jag glömmer bort vart jag ska. Hur som helst. Så... Nu ser det ut som jag gör det här med mening, men det gör jag inte. Så var jag grym i alla fall, och jag vann tre gånger. Okej. Det enda Just Dance-spelet jag spelat är 2013, och det spelade så mycket sin, och det var... Askul. Nej. Jo, vi dansade till Let's Dance, vilket var det... Nej, Just Dance menar jag. Let's Dance, det är jävla tv-programmet, typ 4. som suger. Men... Inte för jag kollar på tv, men... Vilken? Just Dance 2015 var det vi dansade till på idrotten. Vilken låt dansar ni på? Ja, det var Eye of the Tiger. Jag till och skulle göra The Root Sandstorm för... Nej, Gab. Om du sjunger för bra nu så blir det copyright här, så det... Du, Tage. Accusar du mig för att sjunga för bra? Nej då. Kom igen! Nej men åh, jag hatar Tech Tights 2! Ja, jag med. Nu har jag min sista pil. Åh, du lyckas med sista pilen förra gången. Nu måste du göra det igen. Det är såhär, no one escapes my aim, såhär League of Legends. League of Legends! Jag heter inte League. Nej! Det heter League! Åh! Jag har alltid dött, jag har levt i lugn nu. Har du alltid sagt League of Legends? Har du någonsin hört någon annan säga det? Jag. Ja, men... Är det ingen... Ska jag ner i det där hålet med gropen nu? Men jag har tagit den där nyckeln, ja? Ja. Ja, det ska du. Då har du alla nycklar, mininycklar då, i hela templet. Copyright. Nej, ska jag va? Är det copyright? Ja. Är det här spelet copyright? Ja, det... Nej, jag fick sån där copyright på Rare Central. Nu? Nej, jag skojar bara, haha. Jokes! Oh my god, jag är så dålig, jag kommer dö, jag kommer fan få game over mot Bongo Bongo typ. Du, bara så att jag faktiskt ganska bra på Bongo Bongo. Ja, men jag suger på han så... Jag är nog den enda i hela världen som suger på Bongo Bongo. Ja, det är det nog. Jag vet inte varför. Han är jättelätt, men... Ja, jag suger ändå. Det är typ precis som vilken annan boss med händer.
fast det finns ju jobbiga bossar med händer. Och så kommer jag inte på någon nu. Vi säger att Godan är jättesvår. Godan. Och jag vet inte varför du tycker det är roligt. För det är exakt så han heter. Men vänta bara tills Wind Waker Race tar det. Jag tror inte jag kommer vara så dålig, inte för jag har tränat nu. Jag vet, men... jag tror inte heller du kommer vara så dålig. Jag tror att du kommer typ vinna med mig, men... Men det är alltid kul att kaxa emot från början i alla fall. Nu kommer det, jag kommer dö. Jag är jätterädd. Hjälp mig. Bara jag lyckas få in de första träffarna. Alltså det här hade varit så stor fail ifall jag typ förlorar på Wind Waker. Om du förlorar på Wind Waker, ja. Men jag kommer ju förlora på det här så. Det kommer inte alls. Jag är bara ett helt tempel för dig. Nej, ah, inte bara. Lite mer. Ja, det är fan lite mer. Fast vårt tempel är mycket, det är längst tempel i det här spelet, men... Med tanke på hur jag kommer klara mig mot Mifma. Mifma? Vem är Mifma? Vad heter den? Morfa! Nej! Jag kommer dö, jag lovar dig, jag kommer dö. Det är så länge sedan jag dog på Korean of Time senaste gången, jag vill inte göra det. Morfa. Jag tänker Mifa från... To Ocarina of Breath of the Wild. Va? Yes. Åh, herregud. Sen så spelar jag med Mario Kart Wii också. Och nu som Mario Bros. U med mina nya vänner. Som jag har pratat så mycket om. Ja, det pratar jag om dem hela tiden. Dog du? Jag är ett halvt liv! Och ingen fe! Jag tappade men jag kom hit. Yes. Det var nära. Jag har inga pilar snart heller. Oj, jag råkar gå in i fel dörr. Som tur är ska jag använda hookshot på den här bossen. Så det kommer jag nog göra med att tappa pilar. Men Tare, jag spelar det i alla fall med mina nya vänner. Så du kan säga att jag är en illare nu. Fast jag hatar det namnet och jag fattar inte ens vad du säger det. Det är faktiskt korkat. Du är en illare. Nej, det är jag inte. Och jag tänker fortsätta säga illare åt folk. Herregud, det är inga som är illare. Alla är samma. Nej, släpp. Släpp. Jag är sugen på att spela. Ja! Nej. Ett halvt liv. No. Fy fan vad det här skulle vara. Jag har sagt Darth Vader. No. Åh, herregud. Det är alltid bongo bongo. Varför? I min första gång jag har haft timeless play så tappar jag två fairies på den här bossen. Aj, där blev jag träffad av en sten. Ja, nu vet jag vart det är. Du har snart bossnyckeln då. Jag bara hoppar ut och så bara... Och så bara... Nope, typ. fy nej, fan. Nej, inte den där musslan. Okej. Okay. Ja, du är där. Ja, du är så nära bossnyckeln. Men låt mig inte dö av allt nu. Av allt? Nej, du kommer inte dö av något. Åh, fy fan vad det skulle vara inte. Ja, visst är det intens. Om jag hade dött där, då hade det varit... Nu öppnar jag min mörkblå kista som inte är turkos. Alltså... Var det någon mer med spel du spelade på Wii då? Utan så att ja, Mario Kart Wii. Är det de andra två spelarna jag spelat? Yeah. Du sa att du spelade jättemycket Wii! Ja, men... Det var ju bara för att överdriva. Ja, men... Jaha, ja, det var ju kul. Det var ju väldigt intressant samtalsämne du hade där. Saga, du gretar mig. Gör jag? Nej. För det gjorde jag inte. Jag vet varför du inte har riktiga vänner. Hur gick det på nationella för dig och engelska svenska? Ja. Vad valde du på att skriva om? Den första. Valde du att skriva om...
rasism och den grejen. Ta bort för att det är rasistisk våld och skit. Och du bara, jag tycker man borde få vara rasist. Nej! Jag tycker man ska, det är ju fucking korkat, man ska ta bort någonting för något sånt. Bara, jag tycker att alla rasister får vara rasister. Och jag älskar dem. Nej! Det var så du skrev. Nej! Jag skrev... Vad skrev? Tog du den också? Nej, jag skrev en novell. Ja, men vad fan, vad skrev jag du om jag är så himla grym på att fatta. Jag skrev om Fredrik Härstrand och och Hugo utforskaren och, va? Och Alex assistenten. Åh nej, gjorde. Jag gjorde det, jag lovar. Seriöst? Yes. Och sen skrev jag också, jag borde skriva om Henrik Härstrand, fast jag borde ha skrivit om Joakim. Ja, men vad fan. Hur höjer man? Just det. Hur höjer man? Ja, jag vet inte om man höjer. Men så alla som fast jag vill ändra det efternamnet lite i alla fall. Vad heter jag? Assistenten? Nej, det jag ändrar inte. Jag skrev bara Härstrand. Ja, till honom. För istället för här, ja, vad han heter var riktigt. Alltså Hugo utforskaren. Fast du var utforskarassistenten och budskapet var att alltså. Hugo och Tare var ju ett kramades i slutet. Okej! Okej! För de förstod att kärlek är bättre än alla pengar i hela världen. Va? Yes. Okej, jag undrar sig vad det handlar om nu. Handlar det inom din kärlek eller va? Inte min, om din. Vadå? Din och Hugos. Va? Nej, jag ska. Nej, men okej. Det handlar om att Hugo och hans assistent var leta efter en urgammal skatt av en mäktig vikingakung, Fredrik Härstrand. Oh my lord. Och det här är konstigaste historien någonsin. Och sen så när de kom dit och försökte ta ett guld så träffade de Fredriks Härstrands barnbarn Henrik Härstrand som sa nej, ni får ta alla pengar som ni vill men öppna inte asken med hårlocken i. Va? För den kan innehålla ett minne. Det är det enda jag har kvar från min farfar. Okej. Okay. Och om ni tar det så kommer jag att bli ledsen för jag älskar han så mycket. Typ. Och då förstod Hugo att kärlek är mycket bättre än alla pengar. Och sen i slutet så kramades ni för att då så kändes det som att nej, du älskade Hugo som om det vore din pappa och Hugo älskade dig som om du vore hans son. Ja. Vänta, hade vi samma ålder som var i verkligheten? Det tror jag inte. Fredrik var ju från vikingatiden. Oj! Okej, det är sant. Så du skrev ingen ålder? Nej, jag skrev ingen ålder. Fast man fattar ju att du var yngre än Hugo. Jo. Alltså, så det var faktiskt, jag tror jag kommer få A på den. Nej, ska jag bara. Har du fått det? Fan! Jag har inte fått tillbaka den. Har ni fått tillbaka läsförståelsen då? Nej, vi ska nog få det på onsdag. Jag fick C på det i alla fall. Nice. Alltså, vad skrev du på den där, typ, någon som typ blev övertagen av en demon eller något? Va? Eller av en basilje. Vadå? Det fanns ju många frågor om den. Men den där första, vad skrev du hände med fågeln? Vad skrev jag? Jag skrev att den skulle bli smittad. Ja, jag skrev något annat liknande. Jag försöker göra straten nu, Tare. Har du metamorfa? Lyckas du? Vänta. Oh my god, jag lyckades! Jo, du vet, min övning som fast bara är i gammalt video funkade. Ja. Första försöket, typ. Var det? Ja, jag blev kastad en gång, men det var första försöket jag försökte. Fan, du måste försöka klara morfa en gång utan att bli kastad. En enda. Mm. För det blir jag aldrig. Så, liksom. NO
ännu labb imorgon då. Va? Har inte ni sån nationella prov imorgon? Nej. När har ni ännu nationella prov första? Tisdag nästa vecka. Ja, vi gör tisdag denna veckan. Fast då är det första delen. Alltså då är det... Ja. Är det A-delen då? Nej! Jag missade hardcontainern. Fast då har vi ett extra hjärta. Ja, jag vet. Så det är en skitsamma. Ja. Så nu har vi lika många... Nu kommer vi ha lika många hjärta i slutet. Så helt enkelt, nu är det seriöst att du slösade jättemycket tid på att ta om det här fisen. Ja. Ja, jag får gå tillbaka och hämta den. Nej! Jo. Nej, gör inte det. Jag måste det, tar det. Det måste du inte. Nej, okej. Nej, det är ändå ingen idé. Jag kommer ändå förlora. Ja. Så, men har vi haft bra kommentarer hittills, har ja, ja, ja. Varför frågar du inte hela för? Ja, just det. Man får inte prata om hur man ska göra en video. Det får man, men det är bättre kommentarer om man inte gör det. Jag vet. Och nu, jag tycker bara samma sak som Hugo. Jag har inte tagit den för Hugo, om det är någon som undrar. Jag tycker att det inte jag tycker, ska... Jag tycker typ samma som Hugo. Egentligen. Ja. Yeah. Jag antar det, men alltså... Jag tycker det inte... Alltså, jag tycker inte det spelar så stor roll ifall man inte gör det. Eller ifall man gör det ändå. Nej, det, alltså det spelar ingen roll. Det är bara att jag tror videon blir rolig att kolla på om man inte pratar om det. Ja, den blir säkert rolig om man inte pratar om det, men... Men jag skulle inte typ... Hellre se en video där de... Jag skulle inte typ välja bort en video att titta på bara för att de... Nej. Obviously inte. Men jag tror videon har varit mer intressant att kolla på. Ja, det betyder inte att jag inte skulle kolla på videon. Bara så du vet. Så, bara så alla vet som kollar på detta. Så kommer min nya Let's Play vara... Yoshi's Island. Yoshi's Island. Och det kommer upp första avsnittet i onsdags. Så... Ja. Kommer upp... Va? Ja. Så innan den här delen? Ja. Jaha. Vad ska jag annars ladda upp på onsdag då? Jag vet inte. Mario Kart DS! Mario Kart DS kommer jag också ladda upp. Någon gång. Kanske. Fast jag älskar Mario Kart DS alltså. Ja, inte jag. Det är så bra spel. Nej. Det är det inte. Jag fattar inte hur du kan ogilla det. Det finns massa challenges och sånt. Jo, jag vet. Det är en grej jag gillar. Fast det kommer jag inte köra med ändå. Men jag gillar hata kontrollerna. Och de är inte så konstiga, men jag får alltid så jävla ont i händerna om man spelar just det spelet. Men inte Mario Kart 7, utan Mario Kart DS. Men jag ska köra på Wii U. Och det är en av varför jag hatar det. Jag hatar det. Jag gillar det inte så mycket. Men jag ska köra på Wii U, så jag kommer inte få ont i händerna. För att du spelar på en DS-skitkontroll. Mm. Nej, jag Oh my god, jag är så dålig på sikt med pilbågen. Jag har bara 7 pilar kvar nu. Inte för jag behöver pilar så mycket, men ändå. Du ska veta mina bowskills i broft. Broft? Behöver man fire arrows eller något? Nej. Okej, då är det skitsamma, för jag har ändå inga pilar. Jag tog den. Så... Jag har den just nu. Jo, jag fick arrows här. Bra. Behöver man den? Jag tror inte det. Du kan använda din fire om du ska elda upp något ät eller något. Nät! Hur gör man? Jag skjuter på solen. Nej, men du måste vara i viss tid. Du måste vara tillräckligt tidigt, så det är för sent då. Okej. Okay. Men det har ingen betydelse, för du behöver det inte. Tror jag inte, jag minns inte att du skulle behöva det. Jag vet inte vart du skulle behöva den i sådana fall. Kanske i... Gerudo Spirit Temple. Är det något du behöver elda där? Du kan ju bara använda din fire. I sådana fall. Ja. För det måste man ju ha. Oh shit! För att komma in i Shadow Temple behöver man ha. Jag kommer ändå inte ens komma till Spirit Temple förrän du är klar, så det är lugnt. Jo, det kommer du. Jag kommer inte klara det i alla fall. Jo, det kommer du. Okay. Jag kommer göra Jurun Training Grounds. Just det, ja. Nej, jag har inte det för. Varför inte? Därför då kommer jag behöva skaffa Hero Charm. Ja. Och. Det kommer ju slösa tid så du kommer vinna på Winner också. Det kommer jag leder och som studerar ändå. Ja. Det var roligt det.
Vi tar bort den bilen, Tar. Men... Jaha, ja. Visst. Eller? Shit! Jag glömde öppna den för honom! Jag måste ha in och kompet nu för jag glömde öppna den till honom. Den första snubben. Helvete! Det fuckar ju min ordning så jag går runt. Jag tar den... Jag räddar den sist då. Jag räddar den sist. Visst du att i tredje situationen i Gerudo Castle, eller Fortress, så finns det en bild på Scarred Sword. Gör du? Yes. Det hittar jag faktiskt själv. Congratulations, you did it. Fast jag tror det är många som hittar innan dig, men... Ja, men jag hittade inte den på YouTube eller så. Nej. Åh, förresten, nej, jag går inte hit, jag går inte går åt... Så det betyder att jag är en Easter Egg Hunter? Ja, det är du, Gab. Du är en Easter Egg Hunter. Jag håller med dig. Tack. Gab är världens bästa Easter Egg Hunter. Han, yes. han har vunnit... EM i det. Yes. Hittat... Det finns ett Easter Egg på en katt i Super Smash Bros. Okej, okay, härligt. Mm. Så det är ett österägg. Ja, har du bestämt ifall du ska till RSM eller inte? Jag har råd, men jag kommer inte. Nej. I want to save that money to say... Hey, tills det, och sen så vill jag köpa något spel i sommaren. Jag vill inte se han hela sommaren och köpa ett annat spel. Det var tråkigt. För jag är nörd, så... Men vilken vill du skaffa? Har du planerat något spel än? The Last of Us Remastered, tror jag. The Last of Us, vad är det? Du, du eller, kan seriöst ingenting av tv-spel! Är det den där typ... ungen? Vadå ungen? Eller... Va? Är det typ en vuxen? Jag kan säga vilka som har gjort spelet då. Naughty Dog har gjort det spelet, då tror jag du vet vilket det är. Vad är det för spel? De som gjorde Uncharted! Naughty Dog, var det inte de som gjorde Sly Cooper? Jo, och Crash Bandicoot. Men... Det är ett zombiespel! Det är typ en vuxen och en tjej. Ja! Det är det. Joelen och Ellie, ja. För Naughty Dog gör bara spel till PlayStation. Mm. Det är ett PlayStation-företag. De jobbar för Sony. Vilket håller man ska gå nu? Jag vet inte, jag går hit. Jag har förstört krukor där, så jag antar att hit man ska gå då. Mm. Jag är krätt! Härligt! Fast jag har missat att ge en... Vänta, vad sa du för något, Tare? Vadå? Så det är krukor. Nej, jag är så härligt. Okej, man hör det vad vi vill höra. Alltså, herregud. Nej, jag ska... Inte för jag ville höra krukor, men ändå. Eller du sa väl att du skulle sända krukor, eller? Ja, det sa jag. Ja, det hörde jag ju inte fel. Okej, jag vet inte vad du menade på. Jag kommer bli sad! Okej, det blev jag inte. Nu ska vi se, jätte här. Här brukar vara sista, men jag är ju dum i huvudet, så jag har ju missat den. Ska vi make up av samtalsämne? Gör det du, Gab, för det är du bra på. Det är väl inte alls. Som att jag är bra på det. Okej. Okay. Just Dance. Just Dance. Yes. Vad är det med det? Vad spelade du för låtar? Du, det minns inte jag. Okej. Okay. Jag körde Gentleman. den har jag också kört. Sen körde jag Don't Stop Me Now. Och sen körde jag September. Va? Vad är det för låt? Det är en 80-talet. Aha, det är därför jag inte hört den där. Alltså, jag gillar... Okej, okay, det var inget. Det är konstigt att jag inte hört den där. Var det alla? Det är den där September... Nej, jag kör också Single Ladies. Är det Beyoncé? Jag vet inte. Men den var grymmast på alla fall. Ja, det var den roligaste också att dansa till. Vänta, hur dansar man till det med Wii? Med Wii-kontrollen. Aha, så den... Motion control. Så den följer hur det går, typ? Jag antar det.
Fast jag saknar det inte fucking... Jävla smart, jag som bara sticker därifrån. Åh, herregud. Det där var det sämsta misstaget jag någonsin gjort i hela mitt liv. I alla fall i det här spelet. Vi gjorde Nocturne of Shadow på första försöket. Åh! Fantastiskt, Gab. Det är fan otroligt. Mm. På när du tränade så tog du några försök. Ja. Kan man ta och säga. Nu ska vi se så jag inte blir sedd av de här, för det är ju ett stort chans för det. Ja, tar om du... Om vi träffas någon gång så kanske vi kan köra... vad heter det? Ja, det spelet. Nej, inte! Jag tänker inte spela. What the fuck? Vi kan Let's Play. Vi säger det. Vi gör Let's Play på en annan spel i sådana fall. Fast kommer inte det bli copyright, typ? Jo, det blir det. Om inte jag klipper ut så att det blir väldigt korta delar utav låtarna. Ja. Yeah. För i så fall skulle jag redigera för du hade inte orkat. Ja. Yeah. Men vi skulle kunna göra Let's Play på det här, det blir roligt. Nej! Varför inte? Skulle vi inte kunna. Du och jag, Colorado och Gud, Fredrik. Nej. Kom igen. Nej, jag tänker inte. Ni andra gänget, ni skulle också tycka det var kul, va? I så fall får ni tre göra det. Jag tänker inte göra det. För jag gillar inte att dansa. Det gör du visst, Tare. Nope. Du säger alltid, vad gör du? Dansar. Åh, nej! Det blir inte att jag gillar det! Åh, hjälp vad du skriker! Va? Gjorde jag? Ja, du skrek jättehögt. Nej! Jag fick... yeah. Men jag brukar höja röster som jag alltid brukar göra, typ. Det var så högt jag gjorde det, så det var inte så högt. I så fall måste Mikael såg mycket mer. Åh, vad vill den här? Shadow Temple here, scared of... Ja, jag vet. Det står jättemycket saker i detta rummet, typ. Nähä! Säger du det? Har jag verkligen aldrig märkt. Kom igen, Dead Hand. Nu ska du smaka på stor Lars. Hur lång är den videon just nu? 27. Okej, okay, du håller koll, bra. För jag kan inte riktigt hålla koll eftersom jag har OBS, så jag måste stänga ner OBS, annars så syns... Nej, det syns inte för OBS. Eller ungefär 27. 27? Varför säger du 27? Ja, det låter coolare. Det gör du inte. 27. Vad säger du coolare? Inte 27. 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 När vi kör Wind Waker, sen jag har skrivit ner labyrinten. Jaha, men jag kommer ihåg den, typ. Ja, inte. Fast annars, visste du att när man dödar den där 15 gärna så typ pekar svärd handtaget mot den dörren man ska in i? Va? Jag har inte kollat på internet, ja. Jag har också, eller jag har inte kollat upp på internet, typ, men jag har typ försökt tills det gick. Det är jättesjukt, typ att det var så man skulle klara det. För till exempel, men jag körde igenom vanliga Wind Waker, jag kollade på internet och jag har gjort massor av försök för jag hittar inte. Så jag har inte vetat det förrän nu, eller hur coolt egentligen? Ja. Finns det inte? Nej, de berättar inte. Nej, jag kollade upp det här för mig. Jag minns dock inte med att för mig att jag kollade upp det. För det var ett jävla tag sedan jag körde igenom vanliga Waker för första gången. Men i alla fall. Jag kommer också använda lite trick som inte är glitchar då. Det kommer jag också. Typ den i Earth Temple. Det var bara ett exempel, man. Wind Temple menar du, va? Ingen... Menar du den går man igenom dubblaren för det får du inte göra? Nej, jag menar den som har skjutit typ en eldgrej. På en kruka. Aha! Ja, kan inte aha, den. Jo, jag vet exakt vad du menar. Men jag menar den i Earth Temple, men med de här gravarna. Ja, ska vi göra den? Ja. Ja, och sen så ska jag göra lite tricks i Tower of the Gods med Deku Leaf. Aha, ja, okej. Okay. Så att man typ flyger istället, flyger saker typ. Ja, obviously. Jag måste träna. Jag ska köra igen där, så då ska jag titta upp. Då ska jag hitta så massa där så tricks som spinnades typ under, ska jag träna på dem. Och sen så tänker jag nog också, vad heter det? Köra med ett trick i A Diamond Step Isle som jag har hittat nu. Mm. Men det är inga glitchar, så du får inte gå igenom dörrar och skit. Nej, jag går inte igenom väggar och så. Nej.
Nu behöver inte röra dig, för jag tänker inte livpampa heller. För det kan jag inte. Jag behöver bara gå framåt. Alltså om det här misslyckas, för det här har du gjort innan, jag fattar inte hur det går till. Du har inte sett något fel. Så. Och bara så vet du, så är jag så himla dålig på Ocarina, eller på Wind Waker också, så... Det är du ju inte. Om man jämför med en speedrunner så är du det, men om man jämför med en annan vanlig casual så är du inte dålig. Om man jämför med han där Linkus. Ja men, han är ju världsrekordet nu väl? Ja, jag tror det. Så det där var ju dåligt exempel. Vad är det för låt man behöver spela för att en fe ska komma upp på den här poolen där borta? Jag har aldrig gjort det innan, jag bara... Vilken pool? Den i Gerudo... Ja, är det inte kanske Zelda's Lullaby? Eller är det kanske Song of Storms? Ufot för fan. Vad var det? Mamma kom in och det enda hon sa var ufot, för hon skojar om att Blue Snowball ser ut som ett ufo, vilket jag har ingen aning om hur det går ihop. Är det Song of Storms? Ja, det är det. Nej, den ser inte alls ut som ett ufo, jag vet inte var de har fått det ifrån. Jag tror det kanske är Prelude of Skylight. Va? Okej, vad var det där? Jag menar inte det. Jag menar, det är Epona's Song. Men vad? Vad är det för jävla låt man ska spela? Epona's Song. Ja, vi säger det. Du har väl använt det här innan? Nej. Har du inte? Men det är säkert Song of Storms. Jag testade Song of Storms. Men Zelda's Lullaby? Jag testar så... Vad fan, hur får man fear därifrån då? Jag väntade ju till jag skulle få fear. Samsung. Den tror jag inte. Song of Time. Song of Time. Det tror jag inte. Jag bara skiter i att hämta fear i Forest. Jag leder ändå ganska mycket så det har ingen betydelse. Åh, jag gick in i templet! Åh, jag kan inte göra någonting! Jag går ut igen! Oh shit, nu är det en cutscene! Och Sheik, nej Naburo, nej. Det är med Sheik. Hon landar just nu. Är det inte typ ut av delen nu? Jo. Tack så mycket för att ni kollade, ses vi i nästa tagedel. Ja. Ja.